tar du en bit tråd på nystanet och gör en ögla. Sätter in tummen och pekfingret i mellan trådarna och för in spetsen på stickan i öglan. Och så gör du masker och här genom att sätta in spetsen under den och under den andra tråden och drar åt lite. Och här är det viktigt att du varken gör för hårt eller för löst. För det här blir ju uppläggningskanten då på det du stickar. Och den ska inte bli för stum.